Hej! Välkommen till en liten specialfilm om utrustning, om lätt utrustning. Idag ska jag berätta vad jag packar i väskan och vad jag har för väska när jag försöker dra ner på vikten nästan så mycket som möjligt när jag ska ut. När jag började vandra, jag brukar säga att det började i det militära. Och även efter det så i början så bar jag väldigt tungt i det militära, sällan under 30 kilo när vi var ute och knatade. Man hade tung utrustning på den tiden, men så behöver det inte vara längre alltid. Och det finns ju många anledningar till att man kan vilja dra ner på vikten på packningen. Alltså om man inte vill träna särskilt då på att gå och bära tungt så är det behagligare att bära lätt. Man kan gå längre, man orkar mer. Det frigör ju dessutom kapacitet som man kan använda till lite roligare saker kanske. Man vill ha stol eller fiskeutrustning. Eller vad det nu är, lite lyxigt. Eller så kan man behöva utrymmet. Som när jag var på Gotland och vandrade i förra våren. När jag behövde bära betydligt mer vatten än vad jag brukar ha med mig. Så att det finns många skäl till att bära lätt om man kan. En annan sån här fråga hur man ska bli en lättare vandrare. Det finns väl inget enkelt svar på det. Om man ekonomin före kan man ju köpa på sig allting på en gång. Det finns det lite olika skolor om man vill börja byta ut saker, vad man ska börja med att byta ut. Jag tycker väl att de tre största är väl de som är enklast att kika på först. Tält, sovsystem och ryggsäck. Men det finns också de som tycker att man ska gå igenom all utrustning till att börja med. Innan man köper ryggsäck till exempel, för att veta säkert att man köper en ryggsäck som man får plats med. Jag tycker att det är en så stor viktminskning om man går från en lite tyngre ryggsäck till en lättare. Så att jag tycker man kan göra det ganska snart. Men det är som sagt lite olika skolor. En sak man i alla fall kan göra som är en av de lättaste sätten att bli lättare, det är att prioritera. Det är gratis att välja bort saker. Bara genom att fylla i en lista på internet finns det här lighter pack bland annat. Som man kan fylla i och gå igenom alla sina prylar och utmana varje grej. Behöver jag verkligen 3 par extra kalsonger? Behöver jag verkligen dubbla värmetröjor? Och så vidare. Där kan man komma ganska långt faktiskt. Det blev väldigt tydligt för mig när jag började väga in alla saker. Att var och en kände man att jag vill inte så mycket om jag tar med en extra sån pryl eller lite extra sånt. Det är bra att ha grejer, men it adds up. Det blir tungt efter ett tag. När ska man vandra lätt då? Ja, för det första försöker jag få in lätta prylar även i min utrustning som jag har när jag gör lite tuffare turer. När jag går unsupported uppe i fjällen en vecka i alla fall. Men här kanske framförallt är den packningen jag använder när jag går i låglandet. Eller när jag vet att det kommer bli riktigt fint väder på fjället. I alla fall att det inte kommer bli något rejält oväder och sådär. Ryggsäcken då som jag bär allting i. Det är en HMG, Hyperlight Mountain Gear 55 Unbound. Den själva ryggsäcken har 45 liter. Men sen har den också ett fack på, jag tror det ska bli 64 totalt. 9 liter då har den om man räknar in de här små facken. Den väger 900 gram. Den stängs med ett sånt här rulllock. Oväntat tycker jag. Stabil för att vara så lätt. Om jag får med min andra lättviktsväska, så min 70 liters Windrider från samma bolag, så är den här 200 gram lättare. Men det har utvecklats en del, bland annat fickorna som har en stor, betydligt håligare ficka som man kan ha dagens mat eller lite ombyte regnkläder och sådär i. Faktiskt, så de här kan man ha på sidorna, får man i ganska mycket i också. Har som fickor också på avbärarbältet. Sen tycker jag det är bra att ha även på den här en vattenflaskhållare på ena axeln. Man kommer åt vattnet. Det är det bästa jag har kommit på sättet att bära och kunna dricka vatten i farten. Lätt tält för någon på 198 cm är inte helt enkelt. Men just nu skulle jag säga go-to-tält om jag behöver lättvikt. Det är mitt Big Agnes Copper Spur HVUL2 Long. Det är ett fantastiskt trevligt tält tycker jag. Inte minst eftersom det är så fint utrymme i det.
Det väger, om man har med sig allting, så man får med 1,4 kilo. Jag har, ska jag säga, andra lättare alternativ som jag säkert kommer att fortsätta använda. Jag har bland annat mitt X-Mid Pro 2 Plus, ett tält från Durston som väger betydligt mindre. 700 gram, men då behöver man stavar också, som mina väger kanske 350 gram. Så att, men mitt Big Agnes i alla fall har många fördelar. Bland annat, och inte, ja, det är framförallt ute efter, det är 244 cm lång. Sen lite varierande i golvbredd mellan 107 och 132. Och det är 109 cm högt, så att jag sitter bra i det. Det har dubbla absider, det är självstagande så att jag kan ha det på en klippa om jag vill. Så att, lätt och luftigt. Jag har haft det här uppe i fjällen. Både i Grövelsjön och uppe i Vålådalen var jag. Det är möjligt att jag fortsätter sökandet efter ett lättare, men så här inför säsongen så lutar åt att det här kommer följa med en hel del. Sovsystem då? Ja, det är alltså liggunderlag och sovsäck. Ja, liggunderlag då, till att börja med. Så har jag faktiskt gått tillbaka till Sea2 Summit Insulated Light. Ja, som är 201 cm, så att det dels längden vill jag tillbaka till, och dels så har jag haft en del problem med att mitt ultralätta som jag använde förra året, att det blev det. Ett hade jag som det gick hål i, ett kände att det var lite för litet. Så att de jag hade då vägde runt 550 gram, det här väger drygt 700 gram. Så att här har jag liksom backat in lite grann. Men jag tycker att det ändå är motiverat givet hur mycket mer komfort och trygghet jag får. Ja, sovsäck då. Här har jag faktiskt pressat in min Western Mountain Gear Megalight i en liten kompressionspåse för att få ner volymen lite. Men det här är en fantastisk trevlig sovsäck som jag använder även i tuffa förhållanden på längre vandringar. Det har regnat och piskat i lite innan. Så kan det vara ibland. Den har en komforttemperatur, säger de själva, på minus 6-7 grader. Inte helt säker på att jag skulle använda den riktigt så långt ner. Men det går med sovsäckslakan och lite annat. Väldigt mjuk, skön, lättpackad. Fantastiskt nöjd med den. Det kan bli så att det är en liten brist i min utrustning att jag skaffar någonting till de riktigt varma sommarturerna. Jag kan känna en liten brist om man vet att det inte ska bli svalare än säg 10 grader, så då är den här lite overkill. Det går att ligga med den som filt, men det är möjligt att jag ska kunna hitta ett lättare alternativ som funkar bra. Så att har ni tips på sommarsovsäck eller sommarkilt heter det va? Nej, täcke som ni är nöjda med och som passar en hyfsat lång person, så hojta gärna till. Även om ryggsäcken är i princip vattentät, så har jag, för att vara på säkra sidan, ändå mina grejer i en packpåse. Modell större, drybag, ultralätt också. Oftast så sover jag i, även fast det inte riktigt behövs, i ett sovsäckslakan också. Sea2 Summit. Dels så blir det lite varmare, men sen så är det lättare att tvätta också, så att det är bra över tid. Och sen kan man ju ligga i det här också, bara egentligen blir för varmt. Men ja, då ska man ju egentligen ha lite lättare sovsäck kanske. Ja. Ja, det blir dags att kika lite på vad jag har i packpåsarna i ryggsäcken. Jag gillar att ha grejerna lite strukturerade, tillför lite vikt. Men det här är olika typer av lättviktspåsar. Någon lite större från Osprey för lite förstärkningsplagg. Några från Six Moon Design för mat och kök, hygien. Så 2 drybags. Här är till och med en HMG, lite Bonfus var det. Drybag för elektronik och en drybag för dunjackan som jag i princip alltid har som en liten livförsäkring i drybag. Jag ska nog för övrigt sätta på mig nu, för nu börjar det bli lite svalt här. Det är vår än så länge, tidig vår. Ja,
Sea to Summit, liten lätt drybag. Sen har jag min go-to dunjacka från Haglöfs. Nu åker den på. Dunjacka har jag nästan alltid med, men sen varierar lite andra förstärkningsplagg. Men dunjackan ändå är skön att ha. Kanske blir mössa på nu också. Ja, vi ska börja med att gå igenom påsen med mat och kök. Vad jag har med mig. Frystorkad mat, lite olika varianter. De här stora det finns ju att köpa, man kan laga eget. Men det finns ju även såna här små lunchpackar, tycker jag är lite bra. En sak jag verkligen kan rekommendera som jag började på slutet är att packa om maten i såna här man kan köpa egna zipbags. Den där man får skriva upp på dem om man vill vara noggrann så att man har tiden, vad det är för någonting, hur länge, hur mycket, många deciliter vatten som ska i och hur länge de behöver stå. Om man vill vara noggrann, det går ofta att höfta, men sparar väl inte möjligtvis jättemycket vikt. Men packvolymen blir mycket mindre faktiskt. Eller betydande mycket mindre. Sen har jag kåsa. Hopfällbar, lättvikt det här. Jag har faktiskt vägt mina kåsar och den som en kåsa, flera kåsor. Och den som jag oftast har med mig för att den vägde något gram mindre, det är en som jag fick när jag sprang GAX 100 miles, ett 16 mils lopp nere i Skåne. Jättefint. Då fick man den här för att de skulle spara miljön, så skulle man ha den med sig. Den får ofta följa med. Spork, viktigt. Vet ni som har sett mina vandringsfilmer. Jag aldrig glömmer spork längre. Jag brukar ha till frukost, brukar jag ha till knäckebröd och ölkorv. Vattenfilter, jag har lite olika varianter. Den lättaste är nog Sawyer Mini som jag kan fästa på vattenflaskan. Ett filter, men jag är ändå snäppet mer förtjust i Be Free som inte väger mycket det heller. Det här är nog jämnt race. Sen ska man ju laga maten också. Om man inte kör så här som de mest radikala, att man bara blötlägger någonting och käkar. Men det är inte jag. För jag vill kunna laga mat och jag vill kunna laga kaffe. Så då har jag först det som jag tillagar eller värmer vatten i, den här titaniumbehållaren från Snow Peak. Den väger in på 137 gram, väldigt lättvikt. Den har en volym på 7 deciliter eller då, kanske. I den har jag då mitt spritkök. Först packar jag lite kaffe. Jag har en disktrasa. Jag har tändstickor. Och sen har jag då mitt snitsiga lilla spritkök. X-Boil FS 90-100 UL. Det ser ut så här, det sitter här i. Det är ett vindskydd som man bara otroligt lätt sätter ihop så här. Och sen har man själva brännaren, det är en liten burk som man eldar i. Och sitter det, då har man 3 stycken små metallsaker bara. Som man hänger på kanterna så här. Så fyller man upp den här lilla burken med sprit. Ställer den i mitten. Och så ställer man burken på. Och så tänder man på. Så eldar man. Det här köket väger imponerande 45 gram. Sen kan man ju då anpassa hur mycket sprit man vill ha med sig. Och kan man testköra lite så att man får rätt mängd. Men jag tror att jag inte hade mer än 2-3 deciliter när jag vandrade 4-5 dagar på Gotland. Så också en liten bonuspryl. Så jag vet ni som följer kanalen vet att jag tar gärna med någon liten IPA, kanske ett glas vin också om jag drar ner. Men har också den här tjusiga lättvikts titanium fickpluntan. Boundless Voyager 150 ml. Om man vill ha med sig något litet värmande men inte släpa vin eller IPA. Okej, ska kika igenom vad vi har i alla påsen med elektronik då. Jag har grejerna i en dry bag. Känns tryggt. Här har jag en powerbank. Nightcore MB 10 000. Det ska vara den lättaste. 153 gram väger den. Jag har lite sladdar att ladda med. Ladda mobilen framförallt. Jag har en
En ficklampa, Black Diamond Flare Headlamp heter den. Den väger 27 gram. Hyfsat kraftfull tycker jag för sin storlek. Kanske inte något man ligger och läser med lite guidebok sådär kanske. Sen om man vill så har jag en liten termometer. Om man har med den eller inte, det är väl kanske inte något helt nödvändigt. I den påsen brukar jag också ha en kniv. Victorinox kniv med det är mer nästan för att klippa naglar och kunna öppna saker och en liten skruvmejsel och sådär. Men jag tycker det är bra att ha något i den vägen. Väger inte många gram. En sån där som jag inte alltid har med mig faktiskt. Men är jag någonstans när jag är orolig för att jag inte ska ha täckning så har jag ändå en satellitsändare. Min gamla InReach Mini. Det jag framförallt använder för att navigera i låglandet är mobiltelefonen. Och då har jag ett program som heter Topo GPS som är det jag vanligtvis använder. Särskilt när man är ganska nära civilisationen eller om man går på led och sådär. Det är aldrig fel med papperskartan men det är inte jätteofta jag använder det nu för tiden. Faktiskt lite i varierad grad jag har med mig det här men någonting som jag ibland har med mig så är lite grejer för laga grejer. Jag har lite ståltråd, kan ha lite tejp, lagningslappar för dunjacka, sytråd till och med ibland och kanske lite sån här superduper lim. Det är inte alltid jag har med mig hela det lagningskittet om jag bara ska ut över en helg eller sådär. Men jag brukar alltid fundera, är det något sånt jag behöver? Kanske inte jag tar med sytråd när jag ska ut på Sörmlandsleden en kort tid. Men lite ståltråd och någon form av lite tejp eller någon lagningslapp sådär. Det är bra om någonting börjar läcka dun eller om ryggsäcken bryter ihop eller sådär. Då är man glad att man har någon form av liten sån resurs med sig. Bara snabbt titta igenom hygienpåsen då. Det är svårt att komma runt toalettpapper. Det har jag i en liten påse med handsprit. Jag har på ibland sån här, beroende på lite hur hårt jag ska gå om det går att bada sådär. Men tvättservetter, wilderness wipes, någon form kan vara bra. Sen det mest nödvändiga bara i den här mini-necessären, det är tandborste. Det är lite tandtråd, jag tycker inte om frön i tänderna. Någonting för att göra ren glasögon har jag också, små lappar. Så tandkräm behöver man. En sak som jag i princip alltid har med mig när jag sparar in på grejer, det är fottejp. Skavsår är ju väldigt, väldigt tråkigt så att det tycker jag att man behöver. Sen har jag lite varierande, men jag tycker ändå att jag vill slå ett slag för lite grundläggande sjukvårdsutrustning. Det är värt sina gram även när man sparar in. Kunna lägga ett första förband, men jag tycker man ska ha med det. Någon liten gasolbinda motsvarande för att om inte annat kunna sätta ett tryckförband. Det är bra. Huvudvärkstabletter tycker jag är bra. Och heter sån här Sultur heter det va. Man behöver för att dra ihop sår. Så, men att packa ihop ett litet kit så att man ändå kan stoppa en blödning och tvätta ett sår. Det tycker jag är en bra grej. Så. Då har vi kommit till ett rörligt mål kan man säga. Förstärkningsplagg och ombyte. Här är det lite svårt att ge annat än på något sätt något lite mer övergripande råd tycker jag. Ett första råd är att se över vad man verkligen behöver. Det var i alla fall en uppenbarelse för mig när jag kom på att jag släppade alldeles för mycket det här. Man måste inte alltid ha ett ombyte med sig. Man behöver kanske inte så många förstärkningsplagg och så många extra plagg. Det är klart, vandrar man i sommaren behöver man inte lika mycket förstärkning kanske. Man ska tänka på att det kan bli kallt på nätterna ändå. Men man kanske behöver ett par extra underkläder för att man svettas så mycket i dem. Eller så är det så att det räcker med 2 par och man tvättar av dem lite emellanåt när man går så där. Men jag ska titta här vad jag tog med mig. Möjligtvis lite brutto för att kunna beskriva vad jag har med mig i lite varierande grad. Det är skönt. I alla fall, om det inte är den varmaste sommaren så tycker jag att underställ ofta är väldigt skönt. Dels som förstärkning om det blir kallare än man hade tänkt sig.
Men också om man är dyngsur behöver någonting att krypa in i när man kommer in i tältet. Ett par tunna handskar är ofta skönt. Men om man tror att det kan bli lite kallt på kvällarna, ett par såna här liners motsvarande tycker jag är bra. Jag kör oftare nu för tiden regnbyxor, vandringsbyxor och regnbyxor. Jag har gjort försök med skalbyxor som jag tänkte skulle vara lite mer allround, men jag tycker inte riktigt att de håller tätt som jag hade önskat. Sen vad gäller underkläder, hur många man behöver och så vidare, det kan man alltid diskutera. Men merinoull, hett tips. Det har verkligen varit både för strumpor och för kalsonger tycker jag är. Det känns fräschare, det är inte lika otäckt när de blir blöta och så vidare. Så att det har varit väldigt bra för mig. Sen också ett sånt här plagg som jag vill nämna är såna här sealskin-strumpor. Jag vet att alla inte gillar dem, men för mig har det varit en livräddare när jag gått, när det varit blött. När jag gått på Lofoten till exempel, och det har varit rakt igenom dyngsur trots att jag har haft välsmorda kängor. Att kunna gå i alla fall delar av dagen i princip i torra fötter har gjort underverk för fothälsan faktiskt. Så att om jag vet med mig att det kan komma att bli regnigt och dant, så är det någonting också som jag överväger. Om jag vet med mig att det kommer bli lite, om jag behöver något extra förstärkningsplagg, så det jag väljer först är, om jag ska komplettera dunjacka med någonting, så är det fleecetröja. Tycker jag är bra också. Så. Annars, ja, på temat merinoull, t-shirt i merinoull tycker jag också är väldigt bra. Mössa, väldigt bra förstärkningsplagg också. Och ja, jag kör skaljacka kör jag i alla fall. Arc'teryx, som jag inte kan uttala. Jag är inte jätteimponerad av den, eller egentligen någon annan skaljacka som jag har testat. Men jag har gjort för lite försök med lite olika alternativ. Jag har testat någon sån här poncho, regnponcho grej. Jag hittar inte riktigt någonting som jag tycker är riktigt bra. Men sökandet går vidare. På temat kläder ska jag säga också att ja, jag kör ungefär så här. T-shirt, skjorta som... Nu har jag en lite varmare skjorta, men är det sommar så har jag en lite lättare, men en sån gärna som torkar fort. En jättevanlig grej bland lättviktsvandrare är ju också att gå i trailskor. Kanske trailskor som torkar snabbt. Jag har testat det också någon gång sådär, men jag kommer oftast tillbaka till mina kängor. Här är mina Lundhags Jaure Light 2 High. Kan bli lite i varmaste laget på sommaren ska jag säga. Det är då jag plockar fram mina trailskor. Men jag ska säga att det blir nog oftare så att det är kängorna som åker på när jag ska ut på vandring. Lite stabilare. Ja, det känns rätt på många sätt om det inte är i varmaste sommaren. Jag ska säga ett avslutande ord också om filmning och kamera. Så jag kompromissar väldigt sällan med kamerautrustning. Det är klart att jag väljer bort och väljer till och sådär vad jag ska ha. Jag tar inte med drönare, men jag inte får filma med drönare. Jag väljer alltid många batterier och sådär. Men när jag har min systemkamera med mig lite tyngre, jag ska inte prata om det idag. Är ni intresserade av det så kanske jag kan göra en egen film om det. Men jag ska bara säga det att om jag skulle även gå in all in på lättvikt, så skulle jag antagligen filma med GoPro. Man kommer ganska långt med det idag. Med GoPro och kanske ett litet stativ. Jag har faktiskt gjort en vandring när jag på test lite grann. Jag gick bara med GoPro. När jag gick delar av Roslagsleden för ett par år sedan. Jag tyckte det blev rätt okej sådär. Ett alternativ till det som man kan göra riktigt bra grejer på nu för tiden, det är ju naturligtvis att filma med mobiltelefonen. Har man en rimlig iPhone, inte minst om man kopplar till en mikrofon till den för att få lite bättre ljud, så, och ett stativ kanske, så kan man få riktigt bra filmer med det också. Men klart, man tappar vissa grejer, det är svårare att göra här saker med skärpe, djup och filma saker lite längre bort och lite sådär. Men det går att göra riktigt fina filmer med det också, så det går ju att skära ner där också. Ja, det var en genomgång av
in lite packningar som jag tänker mig nu när jag ska gå de turerna jag ska gå lite lätt packad i vår, sommar, höst då. Men vad väger den här ryggen nu då? Ja, ett sånt här mått man brukar sträva efter det är att de 3 stora ska väga 3 kilo. 3 för 3 brukar man prata om. Alltså att sovsystem, ryggsäck och tält ska väga 3 kilo. Jag har varit där nere och snuddat vid det. Jag har grejer till det. Men det som jag visade här, det vägde snarare runt 3,8 kilo tror jag. Och om jag fyller på med mat för en helg och sådär, kanske 8-9 kilo, brukar dra iväg lite. Det liksom tillkommer på något sätt saker. Men jag lägger en länk här till en lighterpack-lista, så kan ni själva gå in och titta på ett ungefär. Sen får man ta det med någon form av nypa salt. Men det mesta är, om inte allt, är invägt där. Och så kan jag också lägga en länk till packningen jag hade med mig i Sarek förra året. Så kan ni få någon form av jämförelse. Sen det är klart att då hade jag mycket mer mat med mig. Så att det där får man. Men drar man av mat och tittar på basvikten så kan man ändå jämföra vad man kan komma ner till när man väljer bort lite ombyten, när man tar ner vikten på de stora och sådär. Det är spännande, bra och nyttigt att jobba lite med det om man har tid, möjlighet och resurser till det. Så att det kan jag rekommendera. Det gör turerna lite lättare. Ha det bra så länge. Nästa gång blir det något litet äventyr. Så hoppas att vi ses då. Hej då! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now.